Mikael Torstensson, om du ska berätta för mig som novis om Somalia som region och Somalia som folksomalier och Somaliland, hur låter det då? Alltså om man tittar på den här regionen på Afrikas horn så är det ju idag världens mest utsatta region när det kommer till väldigt mycket. När det kommer brist på mänskliga rättigheter, förföljelse, religionsskäl, när det kommer till korruption, när det kommer till piratverksamhet som har dominerat faktiskt för hela världen. När det kommer på brist på demokrati och brist på mänskliga rättigheter så tycker nog de allra flesta att det här området är det ett av de absolut mest belastade i världen. Och förutom ett område, det finns ett litet område där som är före detta brittisk koloni eller protektorat som heter Somaliland. Där det bor ungefär 4 miljoner människor som idag är motsatsen till mycket av det här. Där man idag har byggt en fungerande demokrati de senaste 23 åren. Man har startat bara de sista 12-13 åren över 1000 grundskolor från i princip 0 till 1000. Så att det är alltså en skillnad på Somalia och Somaliland. Ja, det är en jättestor skillnad. Man måste göra skillnad också på folkslag och på länder. Va? För att folket somalier bor i 5 olika länder idag. Varav många bor i det för detta italienska Somaliland som är längs kusten där Mogadishu ligger, alltså på östkusten. Sedan har vi en liten för detta fransk koloni som heter franska Somaliland innan. Som idag är det självständiga land Djibouti. Och sen har vi en stor del av Etiopien och Ogaden där vi bara har Somalia och även i norra Kenya och norra delen av Afrikas horn där för detta brittiska kolonin Somaliland eller protektoratet Somaliland ligger och som idag är ett självständigt land på alla sätt och har varit så i 23 år. Vad gör Somaliland så speciellt i hela regionen? Det som skiljer Somaliland från övriga region är att man har lyckats skapa en demokrati baserat på mänskliga rättigheter och på det gamla klanstruktursamhället som man har i Mellanöstern och i stora delar av Afrika och så. Där man lyckats ta vara på det positiva från det och kombinera det med en modern demokrati ungefär som i Storbritannien där man har House of the Lords 2, ett över- och ett underhus så har man i Somaliland House of the Elders där traditionella klanledare sitter och sedan har man ett vanligt parlament och man har direktval av president och vicepresident och så och har faktiskt de här åren som har förflutit haft ett antal fredliga val med fredliga maktövergångar och där det har varit valobservatörer från många olika länder och man i princip inte har haft någonting av tyngd att anmärka på i de här valen. Så detta är helt unikt och fantastiskt faktiskt. Men vad är då problemet? Ja, det undrar jag också för jag ser ingenting problemet. Jag ser att Somaliland är ett föregångsland för hela den här regionen och för många andra delar av världen. Och vi måste premiera ett sånt här land med ett erkännande och ett stöd. Man behöver stöd för att bygga upp det rättsliga systemet, för att stärka mänskliga rättigheter, för att stärka demokratin. Men den absolut största skillnaden är nog att man i det här landet vill arbeta demokratiskt. Man vill respektera mänskliga rättigheter och man vill lyssna och få stöd från andra för att bli ett mönsterland och ett föregångsland för hela Afrikas horn och Mellanöstern och norra Afrika. Man behöver ett erkännande eller bör premieras med ett erkännande. Menar du att man inte är erkänd idag? Man är inte erkänd idag av några internationella organisationer och inte av något annat land. Men man erkändes 1960 när man fick sin självständighet från Storbritannien. Så erkänner man sedan direkt av 35 nationer och bland annat alla de 5 permanenta medlemmarna i FNs säkerhetsråd. Så att där har vi har också en kontinuitet i det här landet sedan 1800-talet när britterna kom dit då. Va? Så att det finns, om man kan följa det, sedan hade man en olycklig union med italienska Somaliland, det som vi ofta kallar Somalia då, och som föll samman 1990 i total kaos när Mogadishu-regimen gick upp och bombade sönder Somalilands huvudstad Hargeisa med 500 000 flyktingar som föll.
Då valde klanerna i Somaliland att utropa sin självständighet igen inom det brittiska protektoratets gränser. Och man samlade då alla klaner och hade långa och många möten för att kunna hitta ett konsensus i detta. Man samtalade istället för att slåss. Man bjöd också in de klanerna som hade stridit på Mogadishu-regimens sida mot sina somaliländska bröder. Och man visade en stor mogenhet i det här och man kom fram till att man skulle utropa en demokratisk republik och gjorde så. Och har sedan dess haft fred faktiskt 23 år medan hela stora delar av övriga regionen har varit kastade in i kaos, piratverksamhet, Al-Qaida-läger, Al-Shabaab som har härjat, alltså Al-Qaidas rörelse på Afrikas horn och så vidare. Så har man i Somaliland lyckats skydda sig från det här och man har lagfört pirater så att de är i fängelse. Och man har då bekämpat terrorister och man har istället satsat hårt på att ge flickor och kvinnor och alla barn utbildning och för att kunna skapa ett fredligt samhälle. Och har lyckats med det. Du sa att man erkändes då för ett antal år sedan som stat. Idag är man inte erkänd. Hur förlorade man sin status? Alltså det var ju när man ingick i en union med italienska Somaliland. Alltså det området av Somalia längs kusten där Mogadishu ligger. Så gick man in i en union tillsammans med dem. Och förhoppningen var att alla de fem somaliska områdena på Afrikas horn. Alltså Ogaden Etiopien, norra Kenya, Djibouti, brittiska Somaliland och italienska Somaliland tillsammans skulle bilda ett stort Somalia. Det skedde aldrig, men visionen var den och med den visionen så gick brittiska och italienska Somaliland in i en union tillsammans. Men det fungerade aldrig. Britten hade styrt norra delarna sitt protektorat på ett helt annat sätt. Man hade använt klanstrukturen och byggt upp ett bra samhälle. Och när britterna lämnade så fanns det starka krafter också i Somaliland som ville att man skulle stanna kvar upp till 10 år och bygga upp sjukvård och skola och så vidare. Så man hade redan då en väldig mogenhet i sitt sätt att se på sig själva och på sin situation. Va? Men omvärlden, om jag tolkar det rätt, förstod unionsskapandet så som egentligen en ny nation? Ja, det blev ju en union. Man ersatte det gamla erkännandet med den nya unionen och tolkade det som ett nytt land. Ja, de andra, detta unionen uppstod ju väldigt tidigt efter självständigheten, faktiskt bara några dagar. Så att man hann aldrig liksom etablera sig riktigt på det sättet som egna nationer. Utan man gick in i den här unionen så på det sättet är det riktigt, men man har en historisk kontinuitet sedan många, många, många år som ett eget land, ett eget avgränsat geografiskt område med ett antal klaner som bor där. Då. Så det finns, man uppfyller allt som folkrätten talar om för en egen nation. Vad är då utmaningen för att förverkliga sin självständighet och få sitt erkännande? Vad kommer att hända? Hur ser det framtiden ut som du ser det? Just nu idag så är det viktiga Somaliland kan göra är att fokusera på de mänskliga rättigheterna, på att mänskliga fri- och rättighet ska fortgå och finnas och utvecklas och på demokratin och utvecklingen av demokratin. Sen är den stora utmaningen då att skapa arbetstillfällen för människor. För ett erkännande kommer inte att förvandla nationen. Det som förvandlar nationen är att människor reser sig upp, tar sitt ansvar. Man startar företag, man investerar i landet och man bygger upp ekonomin på det sättet och det demokratiska systemet. Man skickar barnen till skolan och man utbildar sig och man får en riktig ekonomi. Det är det absolut viktigaste. Men det jag menar i detta är att omvärlden måste premiera den här utvecklingen och ta detta som ett exempel för hela regionen. Va? Och visa som en markering att vi premierar demokrati, vi premierar människor som står för mänskliga rättigheter, vi premierar människor som ställer sig upp och gör någonting själva och agerar. Och det är där som är den stora, stora utmaningen. Sen får det också ekonomiska konsekvenser med ett erkännande förstås, man kan ta lån, det är lättare också att få investera och så också. Och den juridiska statusen blir tydlig på ett annat sätt då. Men det viktigaste idag, stå upp för demokrati, stå upp för mänskliga rättigheter och få fart på näringslivet.